I den här uppgiften så ska jag prata om trigonometriska identiteter. Så Jag skriver här trigonometrisk identitet. Och vad är då en trigonometrisk identitet för någonting? Och då är det så här att med uttrycket trigonometrisk identitet så menar jag ett matematiskt samband som gäller för alla värden på den okända variabeln. Så det är ett matematiskt matiskt samband som gäller för alla värden på den okända variabeln. Sådär. Och jag tänkte Prata om en trigonometrisk identitet som kallas för trigonometriska ettan. Trigonometriska... metriska ...riska -ri ettan. Sådär! Och trigonometriska ettan ska jag visa med hjälp av den här enhetscirkeln. Den här enhetscirkeln, där har jag dragit en linje då från origo ut till bågen. Och jag får en punkt då som jag kallar för P som har då en koordinat. Och den här koordinaten den kan jag skriva med hjälp av vinkeln V på följande sätt. Jag kan skriva den som cosinus för V komma sinus för V. Och det betyder att jag får en triangel här. Här så får jag en triangel sådär. Den här vinkeln är 90 grader. Och den här längden här det är det samma som x-koordinaten. Så längden här är det samma som cosinus för vinkeln v. Och höjden här det är det samma som y-koordinaten. Alltså sinus för vinkeln v. Längden på den här linjen i en enhetscirkel den är alltid 1. Och då får jag en rätvinklig triangel. Och den här rätvinkliga triangeln den kan jag skriva upp med hjälp av Pythagoras sats. Och Pythagoras sats säger ju att den här längden i kvadrat adderat med den längden i kvadrat är detsamma som den längden i kvadrat. Så då skriver jag så här då att Pythagoras, Pythagoras sats ger den här längden i kvadrat. Sinus för vinkeln D i kvadrat. Adderat med längden för den här sidan i kvadrat. Cos kvadrat V är det samma som längden för den här sidan i kvadrat. 1 i kvadrat det är 1. Så här har jag trigonometriska ettan. Och det här är en identitet som gäller för alla värden på den här okända vinkeln V. Så jag tänkte avsluta med ett exempel här då. Jag ska visa... att... 2 minus sinus x är det eller 2 minus sinus x parentes 2 plus sinus x är det samma som 3 adderat med cos kvadrat x. Så när jag börjar så skriver jag här då att högerledet, jag tittar på det som finns på vänster sida och på höger sida om den här likheten var för sig. Och Högerledet det är 3 adderat med kos kvadrat x. Och Vänsterledet då det är ju det här 2 minus sin x ska det stå där. Se om jag kan få in ett litet x här. Sin x sådär. Så, jag får 2 minus sin x parentes 2 plus sin x sådär. Och då gäller det att kunna skriva om antingen högerledet så att det kommer att se ut som vänsterledet eller vänsterledet så att det ser ut som högerledet. Och här ser det enklare ut att jobba med vänsterledet och försöka skriva om det som högerledet. Det här vänsterledet det kan jag skriva om med hjälp av konjugatsatsen. eller Konjugatregeln, konjugatregeln ger. Konjugatregeln ger ju det att har jag två stycken parenteser som är identiska. Med enda undantaget att här är det ett minustecken och här är det ett plustecken. Så då får jag första Termen i kvadrat här, jag får 4. Minus andra termen i kvadrat sin kvadrat x här. Så nu har jag att högerledet är 3 plus cos kvadrat x och vänsterledet är 4 minus sin kvadrat x. Och nu använder jag trigonometriska trigg ettan. Som säger det att sin kvadrat x adderat med kos kvadrat x är lika med 1. Och så sen bryter jag ut så att jag får sin kvadrat ensamt. Så då får jag sin kvadrat x är lika med 1 minus kos kvadrat x på det där sättet. Och så ersätter jag sin kvadrat x som står här med det där. Så det här sätter jag inom hakparentes. Lika med och så får jag lika med här. Jag har kvar fyra. Och så sen har jag minus och så sen så får jag då istället för sin kvadrat så ska jag sätta det där. Så blir det minus parentes, ett minus kos kvadrat x på det där sättet. Och då kan jag ta bort parentesen och byta tecken eftersom jag har ett minustecken där. Så då får jag 4-1 minus 1 adderat med kos kvadrat x på det där sättet. 4-1, minus 1, det är ju 3. Och så sen får jag kos kvadrat x. Så. Och nu ser jag ju det att nu har jag skrivit om vänsterledet. Så att det har blivit som högerledet. Så då kan jag skriva så här att vänsterledet är identiskt med högerledet vilket skulle visas. Så.